Det är nog att jag måste nypa mig. För det är så här, jag förstår inte vart jag är riktigt. Hur jag hamnar här och vi har tagit oss så långt. Och det är så mycket frågetecken liksom. Trava lite i alla fall. Vågar jag där? Ja, hon kommer inte gå sönder. Det är ingen porslinshäst liksom. Även om hon är väldigt fin. Fanny känns nästan lite chockad av det hela. Säger hela tiden att det är så overkligt. Det är helt ofattbart. Ja, men man blir alldeles varm i hjärtat och ser deras glädje. Jag kunde inte rida riktigt utan det var ett sånt smaj på mig. Jag är så glad och det blev en rysning i kroppen som det var liksom första gången man red typ en pejenjump på ponnyn liksom. Ja, att jag eventuellt ska ta hem den här hästen. Det är bara en chockar. Alltså, allt är bara så sjukt. Nej, det hade blivit så himla mycket. 1, 2, 3. Tack. Jag hade aldrig kunnat tänka mig att man är så nära att vinna hästen. När vi har tittat på den förut, men det var så här, men den är fin. Och, men man har inte riktigt haft några känslor sådär. Men det stora hoppet är helt, det är ju fantastiskt. Hon har så här perfekt ansikte, så här sött och nätt. Och så kommer den här sportmodellen till kropp och perfekt så här, lagom storlek på rygg för en tjej och liksom kunna rida igenom. Och... Ah, shit, alltså, det här, man skulle kunna sitta hur länge som helst.